Uppgift nummer 8. Några kompisar ska se en film som är 139 minuter lång. Som vi 139 minuter lång. När har de sett klart filmen om de börjar att titta 20 klockan 20:45? Så här har vi, kan vi dela upp den till 120 och 19 minuter. Och 120 minuter är 2 timmar. Och så om vi har, ser ni att det har 45 här, så kan vi ta 15 då och sen 4. Så kanske ni ser direkt då. Så om vi adderar 15 minuter där, så får vi 21. Klockan 21. Och sen klockan 21. 00 adderar med 2 timmar. Och sen adderar med 4 minuter. Så har vi klockan 23:04.